välkommen till min första video på kanalen. God morgon! Hej! Okej, jag har ingen aning om hur jag ska börja den här videon, så nu kör vi bara. Idag är det torsdag den 18 februari och imorgon så får vi nycklarna till vårt hus. Så idag så ska vi packa ner vårt lilla rum här och förbereda inför imorgon helt enkelt. Så det tänkte jag göra nu. För att jag slänger verkligen bara ner allting i en väska. Jag vet inte, brukar ni lägga ner allting så snyggt och prydligt när ni packar? Jag glömde säga det, men vi bor alltså hemma hos mina föräldrar och har gjort det sedan september. För i somras så la vi ut vår lägenhet som vi bodde i då till försäljning. Och sen samtidigt som vi letade hus. Och sen var den såld mycket fortare än vad vi trodde. Så vi sålde den och hittade inget nytt utan flyttade då hit på obestämd tid. Och sen i december tror jag det var, november-december, så hittade vi vårt hus då. Och skrev papper och allting och nu har vi väntat i 3 månader då på att få flytta in. Så vi har bott här sammanlagt i 5 månader och vi har väntat på vårt hus i 3 månader. Och det känns helt sjukt att det är, alltså det känns helt sjukt att det är imorgon. Helt sjukt. Grejer kvar nu. Så det här, de här tv-bänkarna är våra. Så de ska med. Och annars är allt det här av deras. Det är min enda förmaning till honom. Och nu är jag smittat Erik med det också. Så att så fort Otto närmar sig... God morgon. Idag är det dags att flytta. Så jag har precis duschat och nu står jag och gör i ordning lite. Jag ska skriva papper klockan 10:45. Nu är klockan 7:30. Jag håller på att lyssna på ljudmålbrejs podd. Och jag gör ordning lite. Thank you.
tänk dig själv, från 240 kvadrat in i 90 kvadrat. Vi var lite smarta så vi beställde en skitstor beställning på ICA och så har vi hämtat. Så nu ska vi fylla kyl, frys, skafferi, så väl klart. Alltså jag har aldrig packat upp så mycket mat förut, tror jag. Så här har vi en jäkla massa mat. Och det här. Åh, jag älskar. Oj, så. Det tar ett tag att fylla. Alla matkassar. Åh, en massa grejer kvar. Så. Nu tänkte jag försöka slå in en liten tackpresent till mamma och pappa. Lite godis och öl. Så, nu ska vi åka tillbaka och hämta massa grejer och fortsätta flytta. Ooh.
Emma och vi har flyttat hela dagen och vi är så himla trötta. Så nu ska vi gå och lägga oss. Men tack för att ni tittade och jag hoppas att ni gillade den här videon. Nästa video som kommer upp blir en house tour som jag filmade förut. Och sen hoppas jag att ni vill följa med när vi på vår resa. Men jag hoppas att ni vill följa med när vi renoverar och fixar och donar här. Jag tror att det kommer bli jättebra. Tack så mycket. Hejdå!